Vi på Viasat uppdaterar då och då mjukvaran som finns i digitalboxen för att du ska få tillgång till nya tjänster som lanserats. Om du har problem med din box är det bra att börja med att ladda ner den senaste mjukvaran. Det brukar lösa många problem. Den här filmen visar hur du laddar ner ny mjukvara steg för steg. Gör så här. Dra ur digitalboxens strömsladd. Tryck in infoknappen på digitalboxens frontpanel. Fortsätt att hålla inne knappen och sätt i strömsladden igen. Håll in infoknappen tills lampan på digitalboxens frontpanel börjar blinka. Tryck sedan i snabb följd på digitalboxens frontpanel, standby, CH-, CH+, standby. Nu ser du på TV-skärmen att boxen håller på att uppgradera mjukvaran. Dra inte ur strömsladden under nedladdningen, för då avbryts nedladdningen och du måste börja om från början. Nedladdningen tar en liten stund. När boxen är färdig så kommer du att se TV3 på TV-skärmen. När du gör det så vet du att du är klar och din box kan nu användas som vanligt.